Ja, tjena. Ja, det är ju så att vi haft lite problem med barn som har tagit sig innanför avspärrningarna här. Inte okej. Så jag skulle vilja att du kanske bättrar på de här avspärrningarna som finns här. Precis. Jag förstår inte riktigt hur det där skulle kunna gå till. Det är en liten grej jag har bara. Sådär. Nej, men vilken tur då att jag tog med mig en extra här. Om du bara skulle kunna då... Så, precis. Yeah. Spärra in allting här och så fortsätter jag med arbetet där borta. Absolut, jag ska spärra av allt, hela området. Perfekt. Chefen? Ja, vad är det? En liten olycka bara sådär. Det brukar hända sånt omkring mig.